Sverige, och det byggdes en katolsk kyrka och en judisk synagoga. I början gick allt bra. Ekonomin förbättrades och nu infördes riksdalen som huvudmynt och det första statliga nummerlotteriet grundades. En helt ny stil introducerades vid det redan förut ganska stela hovet. Gustav III ställde sig som medelpunkten för hela riket. Han ville vara en svensk solkung efter mönster från Ludvig XIV:s hov. Han införde därför många ceremonier från Versailles, som till exempel det som kallas levé, den offentliga morgonuppstigningen. Då kungen vaknat i sitt eget sovrum och fått på sig byxorna, gick han varje morgon in till paradsängkammaren. Nu öppnades dörrarna och särskilt inbjudna, som hade fått den stora äran att närvara, fick komma in och se på då tjänarna försiktigt trädde skjortan på kungen så att inte den redan i ordning gjorda peruken rubbades. Så fästes ordnarna och andra dekorationer. Under tiden stod de inbjudna i en halvcirkel runt kungen. Han småpratade med var och en i tur och ordning och till slut fick de nåden att få kyssa hans hand. Att få se kungen stiga upp var som att se solen gå upp, var det meningen att man skulle tänka alltså. För att spara pengar och slippa importera dyra utländska tyger infördes den så kallade svenska dräkten i hovet. Alla herrar skulle ha den på sig och damerna en motsvarighet. Under många år fungerade den också som ett slags hovuniform, lika för alla. På en tavla kan man se att alla i rummet utom de utländska ambassadörerna har svenska dräkten på sig. Det som händer på tavlan är en annan Gustav III:s nyheter, en så kallad offentlig bespisning. Ett stort antal adelsmän samt herrar med höga funktioner och deras fruar hade tillstånd att en gång i veckan vara närvarande då kungen åt middag. De fick stå och se på samt försöka snappa upp något av de kvicka och intressanta replikerna vid kungens bord. Det allra finaste fick sitta på taburetter utan ryggstöd ganska nära kungen. Vid bordet med ryggstöd fick bara han själv, hans drottning, kungens två yngre bröder och deras fruar sitta. Det som tilldelats ståplats fick heller ingenting att äta. Gustav III satsade mer på kulturen än någon kung före honom. Han talade visserligen helst franska, men han gjorde mer för det svenska språket än någon annan. Det var han som grundade Dramaten och Operan och efter franskt mönster Svenska akademin för att, som det hette, fullkomna det svenska språket. Man började också omedelbart skriva på en svensk ordbok. Det arbetet pågår fortfarande. Idag har man kommit till bokstaven S. Nu grundades också akademierna för de fria konsterna och musikaliska akademin. Operan byggdes för att där spela opera på svenska språket. Kungen skrev själv med viss hjälp många pjäser för både Dramaten och Operan och spelade med själv. Helst spelade han teater ute på Gripsholms slott där han lät bygga en privat teater i ett av tornrummet. Det blev en av de vackraste teatersalongerna i världen. Den svenska litteraturen blommar upp för första gången. De bästa författarna var alla borgerliga, som finländaren Johan Henrik Källgren eller Bellman, Torild, fru Lenngren och många andra. Gustav III hjälpte konstnärer, skulptörer och konsthantverkare genom att ge dem respengar och uppdrag. Det är nu som Georg Haupt snickrar sina vackra möbler och svenska konstnärer som skulptören Sergel och målaren Roslin, Pilo och Elias Martin når internationell ryktbarhet. Ståtliga herrgårdar byggdes på många ställen i det senaste modet. Det vackraste var kanske Övets kloster i Skåne, en pärla i tidens stil. I början av år 1778 var det mycket tissel och tassel och mycket fniss i hovet och salongerna i Stockholm. Drottningen var nu efter 11 års äktenskap plötsligt gravid. Ryktena om hur det väntade barnet kommit till var många. Och helt utan hovstallmästaren Munks aktiva insatser i drottningens sängkammare hade det nog inte blivit någon tronarvinge. Nu föddes sonen Gustav Adolf i november 1778. Tronföljden var tryggad och makarna tycks ha inlett ett nästan normalt äktenskapligt liv. Ännu en son föddes några år senare som vid dopet fick namnet Carl Gustav. Lyckan var fullkomlig.
Tyvärr avled den andra sonen efter ett år och en ny iskall period inleddes mellan makarna. Samlivet upphörde. I början av Gustav III:s regeringstid gick allting ganska bra. Kungen hade dessutom tur med vädret. Det var några goda skördeår. Men kritiken fanns där självklart hela tiden. Hovet var för dyrt och stelt och mycket av det som nu infördes efter franskt mönster var redan gammalmodigt i Frankrike. Många klagade på kungens gunstlingssystem. Han hade inte särskilt gott personomdöme då det gällde att välja medarbetare. Bönderna som från början var för kungen kom plötsligt i stark opposition. Gustav III gjorde nämligen misstaget att förbjuda bönderna att bränna brännvin hemma. Det skulle bli ett statligt monopol. Kronan behövde inkomsterna. Kronobrännerier uppfördes i flera gamla Vasaborgar. Själv drev kungen ett eget bränneri på Gripsholms slott. Spriten och dess hantering har alltid varit sprängstoff i Sverige. Nu blev det rena dynamiten. Brännvinet hade blivit en folkdryck som man trodde var bra för hälsan. Allt tjänstefolk fick en sup varje morgon och det dracks kopiöst i alla samhällslager och i alla åldrar. Kungen tvingades efter några år till reträtt. På det sättet fick han de breda massorna med sig igen. Men kritiken ökade inom adeln. Hos dem låg det allvarliga hotet. Gustav III drömde om att ändra på detta genom ett lyckat krig. Då skulle folket och adeln hylla honom igen, trodde han. Han hade långt gångna hemliga planer på att erövra Norge från Danmark. Hans vänner från statskuppen, bland andra Johan Kristoffer Toll som nu var överste och generalamiralen Trolle planerade fälttåget mot Norge i största hemlighet. För att ingen skulle ana vad som var i görningen åkte kungen officiellt på en lång hälsoresa till Italien under vilken han också skulle titta på konst och kultur. Han åkte med ett stort följe uppvaktande kavaljerer och tjänare. De tog vägen hem över Frankrike och var borta lite mer än ett år. Under tiden fortsatte krigsplanerna. Under hela resan i södern fick kungen meddelande från Toll och andra om hur invasionsplanerna avancerade och vad svenska spioner som sändes in i Norge hade att rapportera om stämningar bland folket och om det norska försvaret. När allt var klart skulle han själv infinna sig i Sverige för att delta i anfallet. Det hela måste göras blixtsnabbt och med stor kraft på tre punkter samtidigt. Gustav III:s resa till Italien fick utomordentligt stor betydelse för svensk konst och arkitektur. Det här var slutet på rokokon. Nu kom den nya, Italien-inspirerade, nyklassicistiska stilen och mycket av det som kungen såg i Rom tog han med sig hem. Det kopierades sen i en rad svenska kungliga slott som till exempel i de praktfulla salarna på Tullgarns slott och i adelns herrgårdar och så småningom i bondstugorna. Det var så den gustavianska stilen kom till. Den föddes i Italien. I vår tid har den gustavianska stilen blommat upp igen och har varit en stor trend i internationell inredning. Kungen köpte också stora mängder skulpturer och annan konst som fördes upp till Stockholm. Mycket finns kvar i ett museum på Stockholms slott. Åtskilligt spreds ut över landets andra slott och herrgårdar. Det beundrades och konststuderande ritade av och gjorde kopior.